Svar på fråga: östrogenmätning med biofilia trackerenhet. För att hitta östrogenelementet, östrogenhormon. Du kan titta i listan över klackar. Här ovanför där det står häl och sätta östrogen. Detta är en möjlighet att sätta östrogen och den andra möjligheten att sätta hormon. Och sen börja klicka och gå framåt och framåt tills du hittar en lista över element som innehåller en lista över objekt som innehåller kvinnliga hormoner. Vi kommer att titta på denna första lista. Och när vi går ner kommer vi att upptäcka att det står östrogen. Det första är att notera att varje objekt på denna lista är en etalon. Det är viktigt att känna till begreppet etalon. Förstå väl konceptet blå linje och röd linje. På så sätt kommer vi att kunna förstå detta element, denna etalon som representerar östrogen. För detta kommer vi att ta en bild av detta graf för att hålla det i åtanke i analysen. Denna bild med denna blå och röda linje representerar östrogenelementet. Som vi kan göra olika möjligheter. Först för att ta reda på om detta element är bra eller om det är förändrat kan vi använda den interna vegetotestfunktionen som kan hittas ovanför vegetotest intern. För detta är det nödvändigt att förstå innebörden av vegetotestet och att förstå vad den jämförande analysen innebär. Jag kommer nu att utföra vegetotestet för östrogen. Och sen kommer jag att göra den jämförande analysen. På detta sätt har vi östrogen och vi har detta resultat. Vi kan se det här förbättring, försämring och för att kunna göra en korrekt tolkning av denna analys är det lämpligt att på djupet förstå det interna vegetotestkoncept. I denna andra lista över könshormoner ser vi också att det står östrogen. Men här är det med ett stavfel. Men du kan se att det är samma graf. Detta är samma element. På detta sätt kan du granska i denna lista olika element, olika hormoner och varje hormon har en specifik elektromagnetisk egenskap. Efter att ha letat efter de olika elementen relaterade till östrogen kan vi gå till patologi och sortera i alfabetisk ordning. Och här i sökning hypo. Detta är intressant, det står här hypoöstrogenism. Och du kan lägga till beskrivningen. Och det är en förändring av östrogen. Hypoöstrogenism i även hyper. Här är hyper. Jag letar efter det. Hyperöstrogenism. Här är det hypo. Östrogenism och hyperöstrogenism har vi inte här. Östrogenelementet visas inte här, men det visas som östrogenunderskott, som en patologi eller överskott i.
Om vi vill kontrollera detta element på djupet måste vi använda analysfunktionen, och om vi vill kontrollera var det östrogena elementet finns måste vi använda funktionen, och om vi vill kontrollera var förändringen är kan vi se var östrogenet kan vara underskott eller överskott, och vi kan kontrollera och behandla. Vi ser att ingen lymfatisk smärta, äggstocksvener. Detta är en möjlighet som gör att vi kan dra nytta av de olika funktionerna av trackerprogramvaran för att analysera vart då ett av dessa element i entropianalysen. Denna graf visar oss dynamiken, utvecklingen av den patologiska processen. Det mest komplicerade är när det är här uppe 5, 6 och 7. Detta gör det möjligt för oss att identifiera graden av utveckling av den patologiska processen och även att identifiera i vilken del av organismen denna förändring är mer närvarande. Denna förändring. En annan möjlighet är att gå till organiska preparat, förlåtelse, organiska preparat. Och här går vi direkt till O. Detta är viktigt eftersom det representerar äggstockarna i ett idealiskt hälsotillstånd, i ett idealiskt hälsotillstånd, i ett idealiskt hälsotillstånd, i ett idealiskt hälsotillstånd, i ett idealiskt hälsotillstånd. Ideal av hälsa. Efter flera olika behandlingar måste vi kontrollera äggstockarna. Detta är det idealiska tillståndet efter flera behandlingar. Detta är det mål som vi måste nå efter flera behandlingar. Ett annat alternativ är att ta patologin hyperöstrogenism och göra Vegetotestet. Men för att göra analysen mer komplett kan vi invertera kurvan, och se att siffran ändras. Se hyperöstrogenism, säger kolon 5-6. Om vi inverterar kurvan står det 2 prickar, 2-8. Sedan varje häl. Längst ner finns 2 element, den normala kurvan och den inverterade kurvan. Så om vi efter att ha utfört Vegetotestet av de 2 elementen till exempel ska utföra Vegetotestet av den normala kurvan och nu inverterar den och utför Vegetotestet och sen utför vi en jämförande analys och det element som ökar det kompensatoriska svaret som vi observerar att det ökar den kompensatoriska responsen, detta gör att vi kan dra nytta av denna information eftersom vi redan har kontrollerat den. Vi kontrollerar de 2 kurvorna och den kurva som ger oss en ökning av kompensationsresponsen. Och kurvan som ger oss en ökning av det kompensatoriska svaret. Vi utför överföringsprocessen. Vilket kan vara placera en behållare med vatten inuti resonanskoppen. Detta är ett alternativ. Behållare med vatten och struktur, skicka utskrift vattnet med information om kurvan som ökar den kompensatoriska responsen. Det andra alternativet, om du inte har en glasburk att placera en glasburk i resonanskupan, är att placera en glasburk, kan du placera fingrarna inuti glaset och skicka informationen direkt till fingret från personens finger. Och i detta fall är det viktigt att tänka på elektroakupunktur av bol, att varje finger har 2 meridianer och leta efter meridianen. I detta fall rekommenderar jag meridianen som är relaterad till det endokrina systemet. På så sätt skickar vi informationen direkt till personen genom fingret och vi skickar och stimulerar 2 saker och informationen lagras i vattnet. I blodet, i vätskan, i fingret.
men även stimuleringen. Några akupunkturpunkterna, och på så sätt färdas den genom hela organismen. Slutligen skulle jag vilja rekommendera att Världshälsoorganisationens koncept för bioresonans är holistisk hälsa. Och varning för att inte överväga att inte använda denna apparat med Newtons paradigm. Om jag till exempel kör på vägen och får problem med ett däck eller en fälg, tar jag bort däcket och sätter på ett annat däck. Om jag har problem med en lampa, jag kommer hem och lampan i köket har ett problem, jag tar ut lampan och sätter i en ny lampa. Att Newtons synsätt inte är det mest adekvata synsättet för bioresonans. Det är inte det mest adekvata synsättet för bioresonans. Varje mätelement, varje punkt här är ett fält, och varje punkt är ett fält, och varje punkt måste betraktas holistiskt. Det vill säga, sensorn mäter det elektromagnetiska fältet. Sensorn mäter det elektromagnetiska fältet och mäter därför hela det elektromagnetiska fältet i ett område, och varje element kan ha en komponent eller kan påverkas av mentala, emotionella och andliga komponenter. Därför är det mycket viktigt att förstå de grundläggande begreppen inom bioresonans för att kunna göra en behandlingsplan, kunna planera en behandlingsplan ur ett holistiskt perspektiv.